Men just den här timmen ska handla om hippologutbildningen som vi har här vid Vången. Till temat för dagen är unghäst och hur man tränar unghästar, vad som är viktigt i träningen, hur vi kan tänka och så vidare. Så att till min hjälp idag här nu så har jag ju Eivor som också är vår adjungerade professor i SLU. Och han har en häst med sig som han ska få presentera sen. Sen kommer det komma in lite andra hästar också. Så att jag lämnar över till Eivor. Tack, tack. Jag har Ragnar med mig. Han är bara 4 år. Jag träffade honom lite grann igår. Eller så hade jag inte sett honom tidigare. Och han var första gången igår här lite in i ridhuset. Så att vi kommer till att fokusera på unga hästar. Och det är ju kanske den viktigaste tid i hästens liv. Det är när vi börjar rida in, som det kanske heter, börjar hantera och lära hästen någonting. Och där är det i princip viktigt att det är en erfaren hästman som ska lära den unga hästen. Det tar ju längre tid, visst både tränaren ska lära och hästen. Det som jag tänkte att prata om först är lite att läsa hästens kroppsspråk. Och nu är han mycket lugnare här idag än var igår. Men en häst som är, och han är lite skeptisk. Han är lite bekymrad. Och det ser vi på att han håller huvudet högt. Och han har en stängd mun och en stram mun. Visst nu, ja, det var bra. Då slappnade han lite av och brörte på munnen. Och man ska lägga märke till sådana moment. Och det är alldeles, visst huvudet går upp, munnen är stängd. Inte att tala om, visst vi börjar se det vita i ögonen. Så är ju hästen desperat. Och det är inte precis rätta tidspunkten till att fråga honom om att göra någonting. Där handlar det om att självklart att han ska bli trygg. Han kan inte lära någonting om han inte är trygg. Så att han har lite beteende. Det är inte extremt, men han är lite skeptisk. Och så vill jag vara ett av det första jag vill göra. Det är att se om jag kan få honom till att sänka halsen. För det är så ingroet i hästens natur. Att visst huvudet går ned så slappnar hästen av. Så vi kan påverka sinstämningen. Och här är liksom lärarna flyttar sig lite på tryck. Jag vet att dere kan inte se det, men det är massor av release här. Hver gång han bara mjuknar lite grann så släpper jag, även om min hand inte går väck. Bra, så oj. Det vill jag gärna se här, när jag tar hans huvud ner, att han kommer till att röra på munnen. Som är ett säkert tecken om att han slappar av. Så oj. Så det var bra. Så det är en av de övningar man lär en ung häst. Det är att man har kontroll över halsen. Och det är ju, jag kan inte hålla huvudet på hästen ned. Så varje gång han slappnar lite av så håller jag en paus. Släpper hästen. Och han ska ju lita på mig till att våga sänka huvudet. Och den andra positionen är liksom alert, klar till att springa.
En av de ting man ska också, nu ser jag det utan att ni behöver titta, men det är om hästen blinkar. Och det gör han. För det visst en häst är helt desperat så lägger han av och blinkar. Aldrig sätter jag upp på en ung häst som inte blinkar med ögonen. Det kan bli katastrof. Så man måste lära sig att läsa det här. Visst nu hästen sänker hals och huvud helt naturligt, blinkar med ögonen och helst rör munnen. För det når det är tryckt i hästflocken. Så simulerar där. Så simulerar hästarna det här att de ska till äta gräs. Det är deras kroppsspråk till varan att nu är allt tryckt. På samma sätt är det kroppsspråk att nu är det fara och nu ska vi kanske springa. Så jag är väldigt nöjd med att han tillåter mig att göra det här. Och så belönar jag honom med att jag går bort och det här är bestämt en känslig häst. Och därför ska han bruka för det som heter på engelska desensitisa hästen. Kolla om jag kan böja halsen. Jag vill inte att han rättar sig upp. Och jag böjer halsen här. Hästen har valmöjlighet. Och det ska han ha. Han kan gott gå runt. Men jag fortsätter att böja. Intill att han är böjd och han själv väljer att stanna. Och jag ska helst ha lite mjuk här på repet. Så lägger jag av. Tötte det inte om hur han avslutade här. Han rättade upp halsen lite fort. För det är alltid när man lägger av med något. Och jag är bara så liksom med att presentera mig själv. Så han säger att så vill jag böja den hals. Och visst han har bruk för att snurra runt så är det helt okej. Det är hans valg. Han har motiverade valg här. Men jag lägger inte av. Jag väntar till han själv bestämmer sig att stanna. Och belönar honom för det. Och så går vi nu ett annat ställe. Det blir också så här vi kommer till att lära hästar att stå stilla. Också stå stilla när vi sitter upp. Och här, efter min mening, vill det vara fullständigt dumt att försöka binda hästen fast. Där har hästen ingen valgmöjligheter. Det är motiverade valg som jag styr. Jag väntar till att hästen hittar det lättaste och bekvämaste i situationen. Och så belönar jag för det. Jag vill se om jag kan flytta hans bak till. Och det är när vi sätter invirkningen på hästen. Vi pratade lite om det igår. Nu, bara mitt kroppsspråk här. Jag ställer den lite in till mig. Sen är massa energi ner på hans bakben. Med mitt kroppsspråk och han flyttar sina bakben. Visst han inte gjorde det. Så här kan jag förstärka invirkningen. Intill han gör. Men med sådana känslig häst så får man ju starta med så liten invirkning som möjligt. För det visst jag nog invirkar för mycket så blir hästen rädd. Så har jag högra handen här till att blockera. För han är nog en högre häst med en högre bog som vill till högra. Så jag lyfter lite högra handen här. Ställer den lite mot mig. Det helst han till att korsa över sån här. Och han är tydligen lite känsligare här i sin högra sida. Stressar upp och vi ser stram mun. Ser om vi kan lösna det för honom. Hjälp honom att slappna av.
böj ég hestin lítið í frona. Og nú vil ég sjá om ég kann flutta hans framben og hans búgar. Og det kan gott vera að hann börja að gjöra någonting annað. Så fortsätter jag intill han tar ett steg åt sidan. Och allt det här är ju början av den här kroppskontroll. Lära hästen invirkningar. Ja. Ja. Lära hästen invirkningar. Och han tillåter mig att bestämma över sina ben. Och det jag gör, jag lägger bara repet här på hans bok. Flyttar hovet lite över till högra. Och så börjar jag bara med fingrarna här och vibrera lite grann. Och det kan gott vara en backar. Så flyttar jag mig lite mer upp till sidan. Så vill jag handen ta steg sån här. Släpper honom in i rörelsen. Ja. Och så att jag kunde göra sig själv mindre och erbjuda hästen att komma till mig. Jag vill inte behöva dra i repet, så. Jag brukar lära mina hästar när de får komma in till mig. Nu en övning som också är viktig. Det är ju att, det tycker jag alla hästar ska lära och om man har en äldre häst som ska uppträna så kan man också göra de här övningar. En av de viktiga är att jag vill ha honom till att backa. Och jag skakar lite här på repet. Jag startar med en väldigt liten rörelse. Och det händer ingenting. Han tänker på det. Du ser han tänker på det. Vad det här betyder. Jag gör det lite starkare. Och jag kan göra det mycket starkare om det ingen reaktion är. In till han flyttar ett ben. Så release. Hästen vet precis vad han gör med sina ben. Hästar har en kroppsbevissthet som är mycket bättre än våres. Så vi kan lita på hästens intelligens. Det är ju därför vi kan utbilda den. Han tänker på det. Jag vill gärna flytta sig. Och jag tar väldigt lugnt för det är en känslig häst. Visst det var en häst som saknades respekt så vill jag kanske göra det lite mer bestämt. Men det här är en väldigt praktisk invirkning. För det när hästen har lärt det här. Så man är så kan den invirkning fungera som att sakta ned och stanna från andra positioner. När man springer med hästen bredvid sig, som eleverna kommer till att visa här lite senare. Eller man har hästen som handhäst, så kan man göra signaler med repet. Istället för det som oftast sker, att man börjar hålla. Rådjuret kommer upp i oss och vi börjar hålla. Och motstanden i hästen kommer när vi börjar dra i huvudet på honom. Så. Det jag gärna vill ha här, jag vet inte om det lyckas. Jag vill ha honom till att... Ja. Vi ser lite vitan i ögonen här. Han är lite skeptisk. Och det handlar om förtroende. Han ska förstå. Och börja upptäcka. Jag passar på att det är ingenting dåligt som kommer till att hända på hästen. Det är ledarskapet. Jag tror många som missförstår det här med ledarskap. Ledarskap är att han har förtroende till mig och jag passar på att det är ingenting dåligt som händer för hästen. Så litar han på mig. Det är den slags ledarskap.
Och så är fantastiskt vad hästar vill göra för oss. Vi ska nu vill börja sända hästen ut på en volta. För nu, nu kan jag flytta de kroppsdelar som jag gärna vill. Och det är min första invirkning. När jag vill sända hästen på volta. Där jag pekar. Jag lyfter min arm. Och han börjar redan follow the feel. Visst han inte vill flytta sig. Så vill jag använda den här mot bogen. Så han flyttar bogen ut och så släpper jag och låter honom gå. Och det är viktigt att släppa. Och det var ett riktigt bra försök där. Visst ni nog hade tänkt att han skulle göra 5 varv i flott trav. Så hade jag missat det här fina försöket som kom här. Han ska förstå det här. Och lägg märke till hur jag håller repet. Och det är så att jag kan släppa det när han går. Så kan jag släppa. Så hästen blir fri. Ja, ja. Peka. Inte driva samtidigt. Inte driva samtidigt. Man kommer med ett förslag till hästen. Och jag passar på här. Nu har jag lärt massor av människor att göra det här. Och jag ser alltid detsamma. Man vill börja med att driva. Först förslag. Så kan man komma lite och jag vill att han flyttar sina bogar. Ja. Det här kom det. Släpper jag honom och han går upp på våldan. Så när jag vill till att stanna honom igen. Ja. Alltid. Selv om hästen kommer lite för ofta till mig. Så vill jag alltid ta gott emot honom. Och där är någon som säger, ja men du har inte sagt att han måste komma in. Men sådana känsliga häst, så vill man alltid ta emot det. Så man räcker alltid med alla hästar. För man vill ju gärna hästen komma och vill vara ihop med mig. Pröv att tänka på människor som långser sina hästar. Och de står så här och håller i repet eller linan. På det hästen inte vill gå runt på voltan. Det är en häst som inte vill vara hosttränaren. Han vill vara någon annanstans. Så det blir helt fel. Ja. Och trav. Ja, duktig häst. Duktig häst. Och så vill jag invirka på bakdelen. Ja, så jag inte behöver använda repet. Bakdelen är hästens motor. Och när jag flyttar bakdelen åt sidan så kommer hästen till att sakta ner och stanna. Och det är något av det viktigaste kontroll här. Lägg märke till att hästen använder bara ett bakben i taget. Det betyder att han kan inte stegra sig, han kan inte boka, han kan inte sticka. Så visst man kan böja halsen och flytta bakdelen så har man kontroll på hästen. Och det är smart att ha innan man sätter sig upp. Vänta lite här. Bogen ut. Och trav. Och trav. Vi ser att hans högre sida är den stela. Han vill gärna ställa sig lite utåt. Så när man kommer lite längre. Man vill inte göra för mycket här. Och trapp. Så vill jag kunna flytta bakdelen. Byta. Flytta bogen. Flytta bogen. Sända hästen andra vägen. Och bra. Kommer inte att prata isländskt till honom. Pratar alltid isländskt till mina hästar. Och så flytta bogen. Och sen andra vägen. Och jag vill arbeta med att få kroppskontroll. Flytta bakdelen. Flytta bogen. Sända hästen fram. Inte låta hästarna springa runt och runt och runt och runt.
träna hjärnan. Träna hjärnan. Det som är intressant, det är vad förgår här inne i hästens huvud. Hur mår hästen? Man säger ju hästar, de kommer ihåg allting. En sak är helt säker. De kommer alltid ihåg hur vi får dem till att känna. Det kommer de alltid ihåg. Så hästen ska må bra. Nu, repgrima är förträckligt till att börja med. Och ett litrop med lite väkt i. Och det viktiga är att repgriman sitter rätt. Det ska vara en viss längd här i sidostycken. Den kommer inte upp på nacken där de känsliga nerver ligger. Den ligger lite längre bak. Och så ska den komma bakom här till att det kommer tryck här på kepen. Och sen ska den vara lång nog så man har lite kontroll. Och så ska det vara lite väkt i repet så man kan ge signaler med repet. Och lägg märke till att jag jobbar med lite den övning och så en annan övning och så den tredje. Så gör jag lite fram och tillbaka. Och det ger mycket bättre resultat. Det som blir problemet det är visst vi nu tänker att vi ska göra en övning och göra den färdig. Och så tar det nästa. Det ger sämre resultat. Här har jag ett mycket viktigt redskap i utbildningen av unga hästar. Det är ett horsemanship-flagg. Och vi kan säga att han blir lite skeptisk här. Till att han läser hans kroppsspråk. Och när man tar någonting, som för exempel det här. Det kan vara människor. Det kan vara sadeln. Det kan vara ett horsemanship-flagg. Det kan vara en regnrock. Någonting som hästen är rätt för. Helt naturligt blir rätt för. Så går vi med det bort från hästen. Och lär hästen följa efter. Det kan vara en cykel. En barnevagn. Eller något i den stil. Ta det bort från hästen och lär hästen följa efter. Så blir hästen väldigt fort modig. Och visst det lyckas för oss så blir den också nyfiken. Och det kan vi använda. Hästar är specialister i att låta som de inte vet att det är där. Men de vet att det är där. Och några gånger får man vänta. Intill att hästen tar kontakt. Och där får vi vänta. För det är, när vi ska hjälpa hästar så får det ta den tid det tar att få resultat. För det visar man inte får det nu så kommer det bara att ta mer tid senare. Så ta den tid det tar idag med det vi vill göra. Det kommer till att vara den kortaste tiden. Vi kan inte tvinga hästen till något som helst. Vi kan inte beordra hästen till att ha förtroende till oss. Vi måste förtjäna det. Om de väntar tillräckligt länge så vill han gå ned och nosa på det här. Men så börjar vi komma med det här in till hästen. Och det var fint. Så går det bort igen. Det är det här approach and retreat. Och han må
han gott flytta sig, visst han har bruk för det, så må han gott flytta sig. Genast då han stannar, så går det bort med det. Och nu kommer det med något väldigt viktigt. Skillnaden på lära hästen att vara följsam och svara en invirkning och lära hästen vad, i vilka situationer han inte ska reagera. När det är desensitizing som här, visst nu han börjar flytta sig. Som han nog inte gör här, det är fint. Visst han börjar flytta sig, så fortsätter jag med påverkningen in till hans ben stannar. När han stannar sina ben släpper jag han fri. Så det är väldigt viktigt att förstå den skillnad här. Att så fortsätter man, det kan gott vara hästen flyttar sig. Då vill jag följa efter med flagget i samma position som det var när han började flytta sig. När han så stannar sina ben går bort. Däremot när det är en invirkning så invirkar jag in till att hästen flyttar sina ben. Och så tar man pressen bort, eller påvirkningen bort. Och det är väldigt viktigt att vara klar med det här. För det är några gånger så hittar man hästar, de reagerar inte på invirkningarna. Men så reagerar de på en plastikpåse. Så är det felprogrammerade, felutbildade. Så ett horsemanship flagg, jag kan ju börja röra det här lite snabbare, så blir han bekymrad. Det är en väg att bygga förtroende. Att komma med någonting som hästen tror är farligt i början. Inser att inte farligt. Och så litar han mer på mig. Det är en bra deal. Nu vill jag... Repgriman är begränsad. Så att... Nu vill jag byta till en kapsul. Och här är min egen konstruktion. Jag har hållit på med att jag har lavat den här kapsulen i många år faktiskt. Men den är väldigt väl lyckad. Problemet med repgriman är att på grund av att den sitter fast nedunder att så är det svårare att få hästen ställt och böjt korrekt. Här inne är en järnspang här inne i nosdelen. Men den kan man böja, göra större eller mindre. Allt efter storleken på hästens huvud. Men den gör att kapsulen inte åker runt. Och det är en kapsul som man kan rida med. Och man kan jobba med allt från marken. Och den sitter rätt lös. Jag kan sätta handen här under, för att hästen ska kunna röra munnen. Men det hjälper dem att få den korrekta ställning och böjning. Han är bestämt lite stel här i högre sidan. Och så lite efter lite. Nu när alla de här signaler börjar fungera. Så ska jag kunna leda den här in på voltan. Jag ska kunna
med att vibrera på repet, få han till att gå långsamt. Och släpp honom in i en sidvärtesrörelse här. Så han börjar flytta sig. Och det är den svåra sidan som man har svårt att böja. Ja. För det är nog här i tränad att han ska flytta bak till och fram till. Och lägg märke till att jag släpper hästen in i uppgiften. Släpper hästen in i uppgiften. Så det blir en trevlig upplevelse för hästen. Att ha det här steg, och det är fint. Ja. Nu är inte samma behov i den sidan här. Adra. Ser han vill gärna orböja sig här. Adra. Bak till not. Bogen ut, trav. Och det är viktigt att lära den unga hästen röstkommandor. Hon gör inte så mycket. Ah, vad fint. Det var det vi hade väntat på. Den mun och det prost. Det var en stor förändring där. Och det får lägga av. Ger hästen en paus. Ja, ja. Men, och trav. Och så står jag stilla. Hästen ska lära gå fram själv. Så kommer jag. När jag behöver påminna. Invirkningen är alltid till för att berätta för hästen vad han ska göra. Så ska hästen börja göra själv. Och det är ju det äldsta, ja, ett av de mycket gamla isländska principer. Det är att hästen ska göra själv. Hästen ska gå själv. Och då blir ridningen lätt. Och visst ridningen blir lätt så kan den bli vacker. En dag. Det vill helst du kunde stå stilla här. Så pekar jag här. Trapp. Fint. Duktig häst. Ja. Jag vill skapa det här kroppskontroll. Kan jag flytta framdelen? Kan jag flytta bakdelen? Och det kan jag. Inga problem. Och mer jag flyttar hästens ben. Det är liksom hästens eget språk. Mer jag flyttar hästens ben framåt till baka, vänster och högra. Ja. Mer uppmärksam blir han på mig. Så jag tänker mest här, jag vill att träna hjärnan. Och jag vill att han mår riktigt bra här inne. Ja. Så det blir en, allting ska bli en bra upplevelse för hästen. Så vill hästen göra mer och mer av detsamma. För det känns bra. Hästen prövar alltid att undvika. Det ska, och det är väldigt uppfinnsamma på att hitta en väg. Visst det inte känns bra för den. Jag tycker att bettet ska presenteras väldigt sent när man jobbar med unga hästar. Och det är erfaring för att
hästen ska vara ridbar på repgrima eller kapsul innan man börjar med bettet. Det blir så mycket stress i samband med bettet. Och speciellt om det är en som börjar hålla fast i tyglarna. Så blir ju hästen klaustrofobisk och så kan allt möjligt börja hända. Men vi kan inte bara putta ett bett i munnen på hästen. Det är bett som jag har här, som jag förträcker här. Det är ju bara todelad rätt rakt, transbett, sweet iron, men med parerstänger. Det är min absolut favorit. Också på äldre hästar. Det kan aldrig åka igenom munnen. Det ger en annorlunda tryck på mungipan här. Men när vi sätter ett bett i munnen på hästen så ska hästen självklart ta tid till att vänjas vid att ha det i munnen, kanske in i boxen. Men så ska vi utbilda hästen till att förstå bettet. Och det första är att jag vill kunna få honom att tugga på bettet och det lyckas riktigt fint. Och det gör man igenom att lyfta bettet upp. Jag lyfter upp direkt den väg här. Upp i mungipen och så släpper jag. Och lite vänster och högre. Det är en lösgjort mun. En häst blir aldrig lösgjort visst han inte tycker på bettet. Självklart kan han tycka fel på bettet. Men vi är nöjda att ha det här avslappade tyckande på bettet. Så vill jag också lära hästen att han ska flytta sig undan för tryck. Där. Release. Ja. Ja. Jag vill kunna böja den här. Jag har bara fingerspetsarna på bettet. Jag vill ha en tryckande på bettet, mjuk, böja sig, fint. Jag vill också gärna att han kan följa med bettet. Så det är det dummaste man gör, om man sätter bett i munnen på en ung häst och tror så att man kan använda tyglarna. Hästen har ingen förståelse för det. Och där blir det ju hästens natur att sätta tryck mot tryck. Ja, jag tänker att vi kunde bli goda vänner, jag och Ragnar. Och det är ju viktigt att hästen känner ju om man tycker om hästar och vill hjälpa alla hästar. Ja, den låga halsen här, det är riktigt, riktigt fint, tycker jag om. Ja, så ska vi ha elever, också med unga hästar, men det presenterar Camilla. Ja. Då tackar vi Eilvor och Ragnar. Tack för lov. Bra, duktig. Vi ser han är vaken och alert, men han gillar också mig. Det här är också min häst. Då tänkte vi att vi skulle visa ett moment som är väldigt viktigt i unghästens utbildning. Så nu till min hjälp så har jag studenter ifrån årskurs 3. De har under den här perioden håller de på med unghästar och tränar. Och ett viktigt moment som handlar egentligen om hela hästens liv sen, det är ju att de förstår att röra sig framåt. Att de hittar en fin bjudning framåt. Och bjudning har ingenting att göra med tempot i det hästen går i,
utan det viktigaste är att man känner att liksom tanken är på väg framåt utan stress. Hästarna ska inte stressa iväg i stegen, utan de ska följa och bjuda fram. Och då är det ett moment som kan, man börjar från marken, precis som Eilur visade med Ragnar, pekade, visade vägen så att hästen förstår att den ska gå fram och att man väntar och ger en tid till att förstå framåtsignalen. Senare så går man vid sidan som studenterna gör nu, där man använder sitt kroppsspråk för att visa hästen framåt. Man pekar även här, men använder väldigt mycket rösten och kroppsspråket. Och det ger ju också en väldigt bra träning för att man senare ska kunna använda det uppe i sadeln. När man börjar sitta på unghästarna så är det ju väldigt viktigt att man är en passagerare, att man är lugn och att man bara följer hästen. Där får man ju absolut inte kravla sig fast, utan det gäller att som unghästtränare krävs det en väldigt god balans. Man ska kunna följa hästen i alla riktningar. Och ni som har varit med hela helgen tittade på HIP 1, hippologstudenterna årskurs 1, första dagen, där de tränade att rida med rep och reprimma eller kapson och rep och red löst här inne. Och det är också en träning i att bli följsam och bara våga släppa kontrollen och följa hästarna. När hästarna nu, när de har jobbat från marken så här och de är följsamma här, då är det dags att låta dem följa en vuxen häst och använda handhästridningen. Och det är ju en gammal tradition på Island, som inte bara var till för att träna unghästar utan faktiskt var till för att transportera olika saker och arbetsuppgifter. Så handhästridningen är viktig. Där är det ju jättebra att ha en äldre trygg häst som man kan verkligen bara liksom lite som ryttare, lite åka på. Och så att unghästen är den som man tränar och att den kan följa. Så nu ska de få demonstrera lite handhästridning. Det är samma sak här, att hästarna lär sig bjuda framåt. De förstår att de ska röra sig framåt. Tränaren har en viktig uppgift att inte rida för fort, men heller inte rida för sakta. Utan det är viktigt att de tränar här att gå fram. Och när de inte har en ryttare på ryggen så är det också mycket lättare för dem att röra sig fritt. När hästen har lärt sig gå som handhäst, först i ett, kanske ett område som är lite tryggt, som inne i ett ridhus eller i en paddock. Bra, du kan rida framåt, Emily. Så kan man ju sen ta med sig hästen ut, vänja den vid olika miljöer så att det blir tryggt sen när ryttaren ska åka unghäst efter. Arbetshästen i det här läget är ju otroligt viktig. Att man lätt kan styra. Att arbetshästen också tål lite saker. Unghästarna kan ju ibland vara lite busiga och det kan stanna och det kan hända grejer liksom. Så det gäller att man har handhästar som är väldigt, eller vuxna hästar som är väldigt följsamma. Jättebra. Jag tror att ni kan sakta av till skritt. Emily, du kan rida ner hit. Och jag tror att vi kanske hinner med att visa lite ridning också efter en vuxen häst. För att när unghästarna är följsamma här som handhäst, då är det också dags för ryttaren att vara passagerare. Jag kan ju hjälpa dig att hålla en häst. De här unghästarna är i den fasen nu där de behöver få gå ute efter vägarna här runt Vången och träna på att följa en vuxen häst och också gå lite själva. De har börjat rida lite själva också. Lite som Eilur pratade om tidigare, det här med att man har ett val lite grann, eller man har en inställning när man tränar hästar. Man kan välja lite inställning. Som till exempel när man ska sadla hästarna i början och träna dem vid sadel. Du kan sadla dem, Emma. Det går bra. Då kan man välja att kanske låta hästen vänja sig i lugn och ro.
acceptera att tränaren kommer i närheten med en sadel, att den känner sig trygg med doften av sadeln, att man kan röra på kroppen med sadeln innan man lägger på sadeln. Och sen kan man ju också välja att bara knyta fast hästen och sadla den. Så där handlar det lite om vilken filosofi man har egentligen i utbildningen av hästen. För ger vi hästarna ett val och vi ger dem tid, så blir det också trygga individer som litar på oss människor. Och då kommer de ju fungera väldigt mycket bättre sen. Vi börjar rida med kapson och tygel. Introducera bettet som Eyjolf visade på Ragnar. Det introducerar man från marken och lär hästen i olika övningar hur bettets inverkan fungerar. Sen använder man det uppsuttet efter ett tag. Och det kan ju också ta lite olika lång tid hur hästarna, alltså hur snabbt de accepterar bettet och trivs med bettet. Så det gäller att man ger dem tid. Så nu släpper jag här, Emma. Nu får du. Ja. Glädjen i ridningen med unghästarna, eller i träningen av unghästarna, är väldigt viktig. Man får inte pressa på dem för mycket, för då kommer det ofta bakslag. Utan det är viktigt att ta ett steg i taget i lugn och ro. Hellre korta sekvenser där hästarna fortfarande är pigga och glada liksom, och inte blir trötta. För trötta, utan att de upplever att träningen är positiv hela vägen. Så nu har vi Konger till hjälp då, som får vara följehäst, eller förhäst kan man säga. Fint. Här är det viktigt att hästarna också väntar och står stilla, är lugna. Det här är ju lite annan situation för hästarna nu. De har varit inne med dressyrstaket tidigare igår. Bra. Fint, då kan du rida iväg Irma. Första tiden som en ryttare sitter på ryggen så är det verkligen att man är passagerare. Man ska följa. Så här gäller det verkligen att man har en bra balans. Låter hästen gå på lös lång tygel så att de kan slappna av i halsen, så att man inte grabbar tag som det är lätt att vi människor vill göra, hålla fast. Och framförallt på en ung häst som man kanske inte kan styra riktigt 100%. Så ska man bli riktigt skicklig på att träna unghästar, då ska man ju verkligen hålla på med det väldigt mycket. För då blir man ju också riktigt duktig på det. Och man behöver vara modig och ha bra balans. När hästarna får följa i flock, som de gör i sitt liv egentligen, de är ju ett flockdjur, så kan man använda det till att träna hästarna. Jag ska flytta på mig här för att de tänker svänga lite. Vi får se. Nej, jag backar lite igen då. Jättebra. Här är de superduktiga och följer varandra. Väldigt fint. Viktigt, viktigt att hitta glädjen i hästarna. Och att de får göra enkla saker och ett steg i taget. Fint. Då kan ni sakta av. Och så låter vi unghästarna stanna. Man stannar med en tygel. Det här har de ju tränat på från marken. Exakt, fint. Och när de är avspända och står stilla så sitter ni av bara. Vi har en liten stund till frågor faktiskt. Så att jag tänkte om Eyjolfur, om du vill komma in. Hit in, så ska jag få en liten lapp ifrån Elinor. Det är så att i den här livesändningen så har man ju kunnat skicka in frågor under tiden. Och vi kommer inte ha möjlighet att svara efter livesändningen är klar, utan då är det liksom färdigt med frågor. Och vi kommer inte hinna svara på alla frågor heller, tror jag. Men vi får se om vi har fått några.
spännande frågor. Ah. Är det bara en fråga? De andra svarade på. Ja, okej. Okay. Vad bra. De har svarat på lite frågor redan, men här har vi en fråga. Varför hukar sig Eyjólfur ibland? Det här är att huka, när du bjuder in. Luta sig fram och göra sig liten. Det är egentligen det frågan gäller. Det är bjuda hästen in. Ja. Och varför blir du mindre då? För det är visst genom att vilja ha en bort så vill jag göra sån här. Ja, precis. Så det har ju hela tiden med kroppsspråket att göra. För genom vårt kroppsspråk så kan vi ju liksom verkligen sätta press på hästen, men vi kan också vara snälla och bjuda dem in. Så det är därför man som tränare på en häst så behöver man vara som en skådespelare. Man får byta liksom inriktning lite snabbt hela tiden, för det kommer gå snabbt. Ibland behöver man vara stor och ibland behöver man vara liten och avspänd och mjuk. Beror på hästarna egentligen och situationen. Bra! Vill du komma och säga något, Ulis, eller? Ah, om hästen, om man ska sända den ut på volt. Mm. Vill du svara på den, Eyjólfur, eller ska jag svara på den? Vad gör man om hästen inte vill gå ut på volt när man ska sända den ut? Ja, men det har jag redan visat. Ja, eller hur? Ja. Ja. Så man kan gå in på livesändningen, titta igen, så ser man det. Ja, men det är viktigt att man pekar, vänta lite grann, men sen också att man börjar sätta energi på frambenen. För där sitter ju rörelsen framåt. För styr vi frambenen så kommer hästen gå framåt i den riktningen. Så att man pekar, driver framdelen, men en sak i taget. Ger tydlig eftergift när hästen går fram. Precis som Eyjólfur visade på Ragnar som var väldigt bra, för han är väldigt uppmärksam och han gör ändå väldigt lugnt, Ragnar. Så att det var väldigt tydligt där, det gick ju inte så fort liksom, utan han fick ju verkligen chansen att gå fram på ett avspänt sätt. Bra, har vi några fler frågor? Nej. Då tänker jag så här att då tackar vi för oss på Hippologen Live. Och hoppas ni har haft det trevligt den här timmen. Så ses vi om ungefär en timme igen när det är dags för finalen i Guiding-a-List.